Jag trodde aldrig att jag skulle göra 160 landskamper och vara nummer 6 historiskt sett. Det är helt galet när man tänker på det. Och, ja, jag kanske har åldern inne för det, men jag känner mig yngre än någonsin och jag älskar sporten mer än någonsin. Du började spela fotboll i Vimmerby. Mm. Hur blev du intresserad och kom i kontakt med fotboll? Jag blev intresserad av fotboll genom min familj. Vi har alltid varit en fotbollsfamilj och mina äldre bröder spelar alltid fotboll, så det var på den vägen jag kom in. Jag tror att anledningen till att jag har gått hela vägen är min passion för fotbollen främst, men också min envishet till att hela tiden förbättra mig på alla plan som fotbollsspelare. För mig personligen betyder väldigt mycket att många ser upp till mig, för att jag försöker vara en så bra förebild som möjligt, men också jag försöker vara mig själv också, och jag tycker det är så viktigt med de beslut jag tar, eller visar att man, det är viktigt att vara modig i sina beslut, och det är normalt att man har drabbas av skador eller får eller att fotboll inte går så bra under vissa perioder. Det är fullt normalt. Jag vill inspirera nästa generation genom att fortsätta vara mig själv och göra det jag tycker är roligast. Så det är ju att spela fotboll och den spelarstilen som jag har. Och hela den biten tycker jag är otroligt viktig. Och sen har jag ju som sagt en annan bakgrund också. Så jag tror att det är många som kan relatera till mig på den delen också. Det tycker jag är otroligt viktigt. Och så för min egen del är det bara att fortsätta på den vägen jag är inne i. Mitt bästa minne med landslaget är, eller jag skulle nog säga, de senaste mästerskapen. Från OS i Rio till VM i 2019 i Frankrike och till OS förra året i Tokyo. Främst för att jag tycker att vi spelar en sorts fotboll som jag älskar att spela, som utgår från att vi har otroligt mycket boll och mycket possession och mycket kreativitet. Och jag tror att det har varit receptet till att det har gått så bra för oss som lag. Och i England kommer du att göra ditt 9:e mästerskap. Mm. Hur känns det? Det är helt galet nu, säger så där. Jag har själv inte räknat på att jag har gjort så många, men otroligt kul. Jag tycker att vi har den mesta bredden på landslaget som vi under alla år som jag har varit i, så det känns som att vi har en jättestor chans till att gå hela vägen, och så jag ser jättemycket fram emot det mästerskapet. Och att ni är en av favoriterna till vinna, kanske en lite ny situation för landslaget. Mm. Hur hanterar ni det? Jag tycker att att det är dags för oss att leva upp till att vi är en favorit. För Sverige generellt, under alla åren har vi gillat den lite underdog-stämpeln, och för egen del känner jag vi har lyckats. Vi har tagit medalj i de senaste mästerskapen. Det är solklart att vi ska vara en stor favorit till att gå hela vägen, och jag tror att ju fler som kan äga upp det här favoritskapet, desto bättre kommer vi kunna prestera under EM. Men det är en ny verklighet vi lever i, och det är inte som förr att vi var en underdog. Nu är vi en av favoriterna, och jag vill att vi ska leva upp till det för varje match vi spelar. Och därför jag älskar att vara en favorit. Vad som krävs att vi ska vinna EM-guld är främst att vi vågar spela vårt spel, att vi lever upp till och gillar det här favoritskapet som har skapats de här senaste åren. Och sen är det alltid små detaljer som kommer avgöra att vi alla håller oss skadefria, att vi formtoppas och hela den biten. Men det är framförallt att vi
att många är bekväma med favoritskapet. Och till sist nu då, hur hade det varit att få springa ut på ett fullsatt Wembley och spela EM-final? Att få gå ut på Wembley och spela en EM-final, det hade känts stort såklart. Men det enda som vi hade haft i våra tankar är såklart guldet och det är det enda vi ser framför oss helt enkelt. Och det är de bilder man måste printa in i sitt huvud för ett mästerskap är långt och jag tror definitivt vi kan gå hela vägen. Så det är de bilder man drömmer om att få gå ut till.